ikväll. Det smugglas in allt mer droger på svenska fängelser. Kraftig ökning enligt kriminalvården. Alltså det kommer hash, det kommer kokain och tabletter. Det ska bli dyrare att släppa ut växthusgaser. EU-länderna enades i natt. Jag är så otroligt stolt. Det här är Europas sätt att leva upp till förväntningarna i Parisavtalet.